Hej! Välkommen till dag 6. Det är dags igen i den här underbara, fantastiska 21-dagars utmaning. Om du inte har tittat på video nummer 1 rekommenderar vi dig att göra det innan så att du förstår syftet med den här övningen och vad målet är och vad vi håller på med. Ja. Varför det står två underbara, härliga människor här som bara ler. Precis. För att vi har möjligheten till det, för att vi vet att det expanderar oss ännu mera, därför gör vi det. Så är vi redo. Vi är redo. Okej. 6 minuter kör vi igång. Oh, oh la la. Alldeles strax. Ja, alldeles strax. Våga inte le innan tiden har kommit, då kanske du blir ännu mer fylld av glädje. Ah, ah, ah. Okej. Okej. Då kör vi. Jag är redo. 6 minuter börjar där. Hej. Hej, hej. Hey. Vad händer där liksom? Fåntrat. Det är just det som sker. När vi är i glädje så känns inte glivet lika allvarligt. Nej, det är mer bubbligt. Det är mer roligt. Och det är inte massa måsten och det är inte massa presterande. Utan det är bara spännande och nyfiket. Så vi ler. Även i dag 6. Ja. I 6 minuter. Och vi är inga stenar som man får röra sig. Du är liksom fri. Känn dig fri. Att på ditt sätt le med dig för att känna glädjen inom dig. Eller det nu som är inom dig. Det är rätt. Du gör allting perfekt. Bara häng i. Le på. Le på. Åh, vilken roliga tankar jag har. Så jag såg bara så här. Breaking news. Två svenskar står och ler endast hela dagen långa. Så är det bild på oss. Herregud, vad roligt synner det är ibland. Så vi... Alla har ett mentalt sinne. Det är liksom ingenting vi behöver kämpa oss ifrån. Utan du kan vara med ditt mentala sinne. Kommer ditt mentala sinne uppdateras av dina val. Så när du väljer glädje kommer dina tankar speglas i glädjefyllda tankar. För att du väljer att tona in dig på den känslan. Och där kommer upplevelsen. Och där kommer ditt liv. Så vi ler. Och ta ett annat tag. Vi får inte glömma av att andas. Och så fort vi känner oss stela i kroppen så rör vi lite på kroppen. Fokusera framförallt på höftpartiet här nere. Det är... För alla er som inte vet hur höften sitter så förklarar just nu Lars det. Så sitter den här nere då. Så vi ser. Här låser vi fast kommunikationen mellan övre och nedre delen av kroppen. Så är vi stela här så är det som ett lås som är som ett vattenlås. Och sen gör att det inte rinner ner ordentligt. Så då behöver vi röra på oss själva. Och så ler vi. För att vi kan. För att vi vill.
vi ler. Och vi andas. Rör på kroppen. Nästan så jag börjar dregla nu känner jag. Och alltså, svälja lite också. Jag tar läpparna. Ja, nu klarar vi det. Vi klarar det. Vi klarar det. Vi är nära. Vi är nära. Där var vi nära. Där gick vi mål. Där gick du i mål. Där var det 6 minuter. Yes. Snyggt jobbat. Oj. Snyggt jobbat. Och rulla lite på kroppen nu och känna efter vad som händer. Om du är stel eller om du är taggad, fylld med energi. Och observera bara ditt inre, din atmosfär, hur den är precis just nu. Precis. Bara registrera om det är någonting som känns annorlunda. Vi har snart hållit på i en vecka. Du är med på en 21-dagars utmaning. Känns livet exakt så som det gjorde innan? Eller är det någonting som känns annorlunda? Bara registrera. Kommentera gärna här nedanför vad din upplevelse är. Vet att det finns inget rätt, det finns inget fel. Du gör allting perfekt. Underbart. Vi ses imorgon. Hejdå. Hejdå.